Som smålänning läser jag åt det helt klart, och jag tycker Gulli ska stanna i Småland. Det får gärna bli ett annat år. Det är helt okej för mig. Det betyder att det här året är HVs tur. Ja, jag hoppas verkligen det. Jag tycker vi har något spännande på gång. Vi har en helt annan bredd i laget än vad vi hade i fjol. Så att förutsättningar finns att det kan bli riktigt bra. Men har ni inte tappat lite för många spelare ni gärna hade behållit? Jo, men det är sant. En del yngre killar. Vi har ju 6 killar till NHL, så det kan inte sticka under stol med att de sticker. Och det är ju killar man vill bygga på sikt på, så att det är helt klart. Men vi har många spännande nyförvärv också, tycker jag. Yngre backar som kom in, några lite rutinerade på forwardsidan som jag tycker har en stor uppsida. Om du skulle ge ett litet tips till fansen, håll lite extra koll på den här som ni kanske inte känner till innan. Vem ska de kolla på då? Unga backarna, Fehervary, har komponenterna för att bli riktigt bra. Ljung, center på Djurgården, det tycker jag var ruskigt bra i fjol redan, och jag tror det är landslagsspelare. Värsta konkurrenten och värsta hotet förutom Lakers, vilka tror du ni får tuffast mot om ni ska ta det där guldet? Tråkigt svar, men jag tycker det är otroligt jämnt i år igen. Det var det i fjol igen. Vi hade en misslyckad säsong. Vi var 6 poäng från topp 4 och tyckte det var en tung säsong. Och jag tror det blir jämnt i år. Djurgården pratar så mycket om. Skellefteå kommer vara där. Färjestad så spännande ut i fjol. Ja, det är många.